Allt för stor del socker i din kost kan leda till diabetes och fetma. Det kan även bidra till hjärtproblem. Men vet du hur sockret påverkar din hjärna? I den stund du stoppar in socker i munnen påbörjas en process i kroppen. Tungan skickar signaler till hjärnan som börjar producera dopamin, som är ett hormon som får oss att må bra. Vi blir lyckliga, men bara för stunden. Det värsta är att sockret är beroendeframkallande. Och har vi väl ätit något sött så vill kroppen ha mer. Socker i kosten påverkar också inlärningen och försämrar vårt minne. Vår hjärna behöver insulin, men när vi äter för mycket socker minskar insulinhalten i hjärncellerna. Och då försämras möjligheten för hjärncellerna att kommunicera med varandra. Och vi får svårt att lära oss nya saker och problem med att minnas det vi behöver komma ihåg. Något annat som socker kan bidra till är dåligt humör. Forskare har kommit fram till att människor som äter mycket processad mat löper större risk att lida av depression. Processad mat innebär att maten har bearbetats industriellt och har väldigt lågt näringsvärde jämfört med om vi hade ätit råvarorna direkt. Och mängden tillsatt socker är ofta stor. Andra livsmedel som påverkar oss negativt är rött kött, vitt mjöl och margarin. I en forskningsstudie gjord på Harvard ser de ett tydligt samband mellan livsmedel som skapar inflammationer i kroppen och depression bland de som äter sådan kost. Professor och författare Charlotte Erlandsson Albertsson har skrivit ett flertal böcker om hälsosam kost och vad vi ska äta för att hålla oss friska och starka. Hon menar att ätande är ett tillfälle för inhämtning av energi, men också stimulans. Vi behöver minska på mängden rött kött, mjölmat, socker, färdigmat och snabbmat, säger Erlandsson Albertsson. Mat som består av stor del grönsaker låter tarmen arbeta mer och då bildas hormoner som ger oss ett bättre humör. En kost med mycket socker och vitt mjöl tas upp i den övre delen av tarmen och då blir den undre delen av tarmen arbetslös. Det gör att vi tappar energi och på sikt blir sjuka. Erlandsson Albertsson har i sin bok Maten som stärker vår hälsa listat upp några livsmedel som påverkar vår kropp negativt och några livsmedel som påverkar vår kropp på ett positivt sätt. För att hålla dig frisk behöver din kost innehålla en stor del grönsaker och gärna främst gröna bladgrönsaker som till exempel spenat, broccoli och grönkål. Dessa innehåller så kallade antioxidanter och andra ämnen som håller kroppen frisk. Antioxidanter produceras i kroppen naturligt, men de finns också i olika livsmedel. Det är dock inte att rekommendera att ta antioxidanter som kosttillskott. Om du vill undvika kött på middagsbordet finns det andra proteinrika alternativ såsom bönor, linser, frön och nötter. Det har dessutom visat sig att grönsaker med stark färg, till exempel blåbär och rödbetor, hjälper kroppen att skapa ett skydd mot sjukdomar. Det är också bra att vara medveten om att vissa fetter är bra för kroppen och att vissa inte är det.
Margarin har exempelvis visat sig skapa inflammationer i kroppen, medan olivolja gör att till exempel åderförkalkning förhindras. Slutligen är många kryddor bra mot inflammationer, till exempel ingefära, vitlök och gurkmeja. Vidare skyddar kaffe mot cancer och kakao mot inflammationer. Sammanfattningsvis kan vi alltså säga att förutom socker och vitt mjöl ska vi undvika rött kött, snabbmat, till exempel korv, hamburgare och pizza, färdigmat, redan lagad processad mat och margarin. Vi ska njuta av grönsaker i starka färger, proteinrika bönor och linser och olika nyttiga kryddor. Glöm för all del inte att dricka rikligt med vatten varje dag.